Välkomna, vi ska idag göra en comeback efter 55 år i frågetävlingen En kvitt eller dubbelt. Och det är inte mindre än min kära make Christer Malmsten som har chansen att vinna 10 000. Det han ska göra, det är artbestämma dessa fåglar. Två par hör ihop. Och de ska han sätta namn på. Och även sätta vilka städer man tänker på när man ser dessa fåglar. Varsågod, börja. Första frågan, okay. Vilket fågelpar hör ihop? Fråga nummer ett, kan du sätta ihop ett fågelpar med samma namn? Det var en göken från Ingenholm. Och du måste det vara en till då. Det är samma, två göken från Ingenholm. Ja, det var rätt. Sen har vi... jag tror jag hoppar över tvåan. Den här är... jag vet inte, fick jag en livlina. Så jag ringer då till en vän till mig som kan mycket om fåglar. Han är känd från TV och som fåglar. Han heter Arman Kranz. Okej, Arman. Han säger att det är en gås. Men han säger också att gäss är dumma djur. Men då fick jag tala om för boxarna att det är de inte, för vi hade gås till middagssön och så det var inte dum. Sen har vi då... det måste vara så. Då har vi alltså... Då är det två tuppar. Den ena tuppen har stått på tupparskolan innan jag sköt ner den med min slangbälla 1958. Och den andra tuppen måste vara Siw Malmkvists storebror, Sven Tocken Malmkvist. Det är allt jag sa. Helt otroligt. Jag vill med detta också ge dig ett stort pris. Som jag tycker du skötte detta hur bra som helst. Utomordentligt. Varsågod, här är 10 000 kronor. Tack så mycket. Tack. Det här var fantastiskt. Tack.